Hej och välkomna till ännu en vlogg på min kanal. Jag är just nu i Ullared. I den här vloggen så ska ni få hänga med en dag på GKs. Ni får vara med när jag shoppar. Jag kommer att visa er lite av utbudet i butiken. Och sen när jag kommer hem så kommer jag visa er allting jag har köpt. Så låt oss gå in! Då kör vi första köpet här. Här är massa Ossi-produkter. Och jag tror faktiskt att jag ska ta en sån här silvershampoo till Sebbe. Här är massa duschkräm. Såna här ska jag ha. De här tycker jag. Tamponger köper jag också. Allt jag har. Vi kör hårt på hårspray här. Här är lite utbud på hårgrejer. Jag ska ha lite hårinpackning. Det här var ju skitbra pris. Kolla vad de har här. Sån här ska jag ha. Då går vi in på skönhetsavdelningen. Jag ska egentligen bara ha en sak här typ. Här har vi lite nagelgrejer. Typ med så här press-on. Massa hudvård från Lumene och L300. Mer nagelgrejer här kanske faktiskt är olja till mig. Sån här. Jag behöver egentligen ögonbrynsfärg. Men jag vill ha typ såhär blond. Eller ljusbrun. Det finns inte. Alltså sån här vill jag testa. Kostar 109 kronor. Så kör vi en remover också. Här har vi lite Lumene smink. Denna är ju min favorit. Men jag behöver ingen ny just nu. Och här är ännu mer grejer. Sen har vi lite Claudia. Vi har Wet n Wild. Jag ska köpa denna. Min moder säger att den här är bäst. Och min primer är snart slut så jag ska testa denna. Ännu mer Wet n Wild. Och sen så har vi Max Factor. Ännu mer Max Factor. Vi har L'Oreal. De har inte mascaran som jag vill ha. Fan. Ännu mer L'Oreal. Sen har vi Isadora, Maybelline, ännu mer Isadora. Här är bara så här jätteblandat av allt som finns på alla andra celler. Jag ska inte ha något här alls. Nej. Men detta finns. Det här ska jag ha dock. Ögonbrynsknivar. Fyller vi på vagnen här lite. Sen har vi massa så här teknik smink. Alltså mitt favorit såhär, setting powder är snart slut. Det går ju liksom inte att köpa någonstans i Sverige. Och jag vågar inte testa något nytt. Här har vi ännu mer. Massa olika grejer. Jag gick lite förbi det innan. Men alla städgrejer och sånt skippar jag typ. För att jag tog såhär skönhetsavdelningen först. Men jag ska in här lite och ha bara typ två eller tre grejer. Det här är väl kanske inte det roligaste att se, den här avdelningen, eller? Hur många är där då? Fyra. Den här ska jag ha. En sån här vill jag ha. Jag kan inte hitta någon understans här scrub mommy och scrub daddy, för det vill jag ha. Men jag kan inte hitta några. De kanske inte säljer dem här. Det blev bara de här. Såna här behöver jag till typ så här när jag sover. Lite scrunchies. Synd att det är bara massa fula färger. Jag ska också ha såna här. Två stycken. Såna här, för de är nog ganska snälla mot håret. Och sen... vad ska jag ta? Jag tar en förpackning med såna här också. Ska jag köpa såna här tills... när jag brukar ju färga Sebbas hår. Och vår är snart slut. Nu har jag fått ihop lite grejer här. Nästa avdelning är ju klädesavdelningen.
Men jag kommer inte gå igenom den så mycket. Jag försöker ju att avstå fast fashion. Och köper inte det så himla mycket. Så jag kommer ju liksom inte köpa något sånt här. Mer än typ strumpor och kalsonger. Jag ska ha vita kalsonger. Jag tog en runda här på herravdelningen och hittat lite kläder till min kära man. Här var faktiskt jättemycket snyggt. Jag ska köpa sån här bambustrumpor både till Seppo och till mig själv. Jag hoppas det är på damavdelningen också. För att de här, Seppo har såna här och kvaliteten är skitbra. Jag har aldrig testat dem själv, men jag vill. Men jag vet inte riktigt vad ska jag ha för några. Dåligt med storlekar. Han har stora fötter. Typ de. Och de här kanske. Egentligen hatar jag så här att ha olika mönster och färger. Jag vill bara ha så här svart och vitt. Men det finns inte. Så där. Jag hittade den här tröjan på här avdelningen. Till mig själv. Faktiskt. Träningskläder har jag också tips att köpa här. Nu behöver jag inga. Men om man behöver så är det skitbra här. Men jag ska ner i källaren nu. Och sen så behöver jag typ komma tillbaka här för att jag ska ha ett skärp. Det här är ju bra tills nu när det börjar bli mörkt. Jag ska kolla igenom så här deras campingutbud lite. För att jag var typ så här ute efter några sådana grejer. Inte som jag ska köpa idag, men bara för att se typ vad här finns. Så det här är lite så här filmat till mig själv i framtiden. Och sen så vill jag även kolla på lite typ friluftskläder. Här är lite sånt här. Så här är lite såna här jackor. 199 kronor. Jag skulle typ vilja ha något sånt här. Men jag får suga på den karamellen. Och sen så vill jag ha såna här byxor också. Kostar 299. Sen så är det mer såna här. Det är kanske bättre egentligen. Kanske lite mer motstånd mot vatten. Eller jag vet inte. Har någon av er köpt fritidskläder här? Och vilka köpte ni då? Och om det har varit bra. Jag har ju råkat ta sönder alla mina såna här. Så jag behöver en ny. Samma sak med de här. Har lyckats bryta typ 5 stycken. Så duktig jag. Då åker vi upp igen. Mössa till vinter. Jag har typ ingenting sånt här. Och vantar. Och så ska jag ju ha ett skärp. Det här får det bli. Jag tyckte den var lite så här. Lite rolig att den var lite annan form. Så det här ska jag faktiskt köpa. Ullstrumpbyxor. Och så här. Termoleggings till i vinter, för jag fryser alltid. Underkläder är ju också en sån sak som jag verkligen rekommenderar att köpa på GKs, för liksom priserna är skitbra. Alltså en sån här, varför det stod inget pris på det? 79 kronor det stod där uppe. Alltså bara såna grejer är liksom värt att typ åka hit för att bara köpa typ trosor och BH. Och där är liksom allt. Med bygel, utan bygel, allt möjligt man skulle vilja ha. Här har vi lite så här bambustrumpor, såna här till mig. Och de här, är det höga? För starkt häl. Okay. Det borde vara höga strumpor, va? Jag tror det. Nu ser jag böckerna. Jag är så taggad på att kolla utbudet. Alltså här är ganska mycket ändå. Här är lite typ så här inbundna böcker. Här är något som jag vet att jag vill köpa. Den här. Det blir många böcker. Och sen även den här. Den här vet jag också att jag vill läsa. Ja, här är jättemånga. Denna. Oui. Ska vi ha? Ska ni få en överblick här? Så kan ni typ screenshot och zooma in. Kolla, jag hittar allra högst upp. Den här. Här är lite mer vad som finns. De har typ så här flera Colin Hoover böcker. Men alltså jag vill typ inte, jag har inte läst dem, men jag vill typ inte läsa dem. För att det verkar jättetråkigt och dåligt. Lite kokböcker. Alltså deras Lego-avdelning är ju helt jävla sjuk.
Men jag ska inte ha något Lego. Den här vill Sebbe ha. Jag var lite spekulant på antingen en sån eller en sån. Men jag vet inte riktigt vilken jag ska ta. Batteridriven. Där stod ingenting om den var batteridriven eller om man kunde ladda den. Jag tar denna. Jag är på jakt efter en liten stekpanna. Helst vill jag ha så här gjutjärn. Men det var bara stora. Jag hittar inte sådana jag vill ha. Men alltså hur fina är inte de där knivarna? En sån här behöver vi faktiskt. Vi har bara vår rulla ståendes eller slängd någonstans i köket. Nu har jag kommit lite här till inredningsavdelningen. Jag ser något som jag är spekulant på. Jag vill ju ha fler som är så här små, men inte den färgen. Jag hade velat ha rosa. Men det verkar inte finnas i den minsta storleken. För jag tycker den är för stor. Jag vill ha i den. Här är lite så här pennor och block. Jag blir lite sugen på de där. Men jag har pennor jag ska inte köpa. Och såna här och lite annat. Och här var lera och akrylfärg. Penslar. Akvarell, massa olika och även så här liksom större förpackningar. Här är kontorsgrejer, så här ska jag också ha några små saker. Fan att det inte fanns svarta. Jag ska ha Karlsons klister och sen tar vi en sån här. Nu ska jag se om jag kan hitta en lampskärm till vår lampa i vardagsrummet. Den här tyckte jag var snygg. Den där. Eller? Fast jag vet inte om den får plats dock. Eller är den för liten? Den. Jag tror den är för liten. Jag gillar typ den mest. Men den finns inte. Där är bara den lilla. Tyvärr. Den andra verkar vara slut. Jag ska ha en kudde. Sådär. Dessa kuddfodralen var jättefina. De hade fan passat bra hemma hos oss. Jag får alltid frågor om de här krokarna. För jag har såna här hemma. Och de är köpta här. Och just nu så finns de här också. Jag har köpt mina för jättemånga år sedan. Och sen har varit omgångar de inte har dem. Men nu finns de. Jag ska ett flak med vita och ett av de här till Sebbe. Lite marabou-tal. Daim också. Jag har tagit lite mat här. Jag känner mig kvar nu. Så nu ska jag bara betala det här kalaset. Nu ska jag ta och visa er allting som jag köpte. Jag har mina påsar här. Och en till här bakom. Det blev tre påsar. Plus två flak med Monster. Jag kan börja med kudden som jag köpte. Den här köpte jag. Jag valde ju fel så här stor huvudkudde. Så jag behövde ju en till huvudkudde. Så här stor kudde. Jag behövde en till liten kudde för att jag sov för dåligt. Ska vi börja i den här påsen kanske. Så har vi massa olika sminksvampar och typ sminkpads. Ögonbrynsknivar. Jag köpte flera förpackningar med tamponger. Det här är super. Och sen så köpte jag några med normal. Jag har mens just nu och mina super är slut. Och alltså, jag fick jag på tur hur många gånger som helst nu när jag var iväg. För att jag bara hade så här normal tamponger och jag blöder igenom en sån på typ en halvtimme. Så det blev några toalettbesök nu när jag var iväg. Och jag har också haft så här världens mensvärk och har fortfarande. Så att jag orkade liksom inte gå omkring där inne allt för länge. Allt jag kände var bara jag vill hem, lägga mig i soffan med min värmekudde. Så jag försökte ändå så här filma så mycket som möjligt och ändå visa upp mycket. Men jag
orkade inte helt springa runt allt för länge. Just det, jag köpte ju de här Falscara från Kiss, som är så här någon bond och seal, och sen köpte jag även borttagningen. Jag tänkte att jag ska testa de här, jag kan göra en short, så kan ni se där hur det fungerar. Men det är ju så att man ska kunna sätta lösögonpassar, och så ska de hålla typ så här en vecka eller någonting. Så vi får se om det funkar. Vi har två förpackningar med Wettex-dukar. Ögonskuggs primer från Wet n Wild. Jag köpte 5 stycken förpackningar med den här Nivea Rich Care Shower Oil. Jag älskar den här. Jag föredrar att använda den här över vanlig liksom kroppstvål och så här, för att jag är väldigt torr. Min har varit slut nu ett litet tag, för som ni vet så brukar jag handla för så här typ ett helt år när jag är på GK, och så bara köpa upp så att vi har på lager. Men det här var en av de här grejerna som hade hunnit ta slut, så nu fyllde jag bara på vårt lilla förråd. Jag köpte 2 stycken hårinpackningar från Schwarzkopf. Gliss Hair Repair, 2-1 kur. 2 stycken flaskor med hårspray, och ska testa och se om det här kan hjälpa till att få mina så här overnight curls att hålla. Jag har ju lite problem med att få dem att hålla, de släpper ju efter en halvtimme typ. Så jag ska experimentera lite med lite olika produkter och sätt att göra det på. Och sen så köpte jag 5 stycken flaskor med torrschampo. Både jag och Sebbe använder ju det här, så det går åt av det. Jag köpte ett silverschampo till Sebbe. Den ser ut att vara pigmenterad också, så det är bra. Luktar skitgott. Han har ju blekt blont hår liksom, som blir gult jättesnabbt. Så att han måste ju använda det här. Jag skäller på honom varje dag för att han inte använder sitt silverschampo. Och så här låter det sitta i en stund så att det liksom kan neutralisera håret. Och han bara, jag orkar inte. Men det, alltså det är det man måste stå ut med det om man är blond. Så är livet, det är jättejobbigt att vara blond. Men han fattar inte riktigt det. En sån här Dove Medium to Dark Gradual Tanner. Jag köpte 3 såna här dunkar med Head and Shoulders. Både jag och Sebbe använder ju det. Alltså jag har helt slutat så här att vi har typ olika schampo och så här. Utan vi använder exakt samma produkter i duschen. Vi använder samma shampoo, samma balsam, samma duschkräm liksom. Jag orkar inte ha massa olika förpackningar. Och Head & Shoulders funkar liksom både till honom och till mig. Vi båda två har problem med liksom så här lite mjäll och fet hårbotten och kliande hårbotten. Och alltså Head & Shoulders är magi för det. Alltså jag har aldrig haft en friskare hårbotten än vad jag har nu. Så jag kör hårt på det här. Jag köpte även en nagelolja. Min är helt slut. Så det fick bli en sån här från Depend. Myra och avokado nagelolja. Det var typ så här alla skönhetsgrejer. Så om vi får den här påsen. Här är nu lite blandat. Men jag köpte vantar och mössa till vintern. Jag har så dåligt med såna grejer. Den här var ju jättesnygg, den här mössan. Och så matchande vantar. Jag fryser ju alltid så jävla mycket. Och jag hatar att frysa. Men för en person som fryser väldigt mycket så har jag väldigt dåligt med varma kläder. Sen så köpte jag ju en hel del strumpor. Och ni såg ju de jag valde till Sebbe, det var ju de här Lifewear bambu-strumporna. Så han fick några olika ju. Och jag tog 2 par Lifewear bambu-strumpor till mig också, svarta. Men sen så tog jag också de här Ladies Sock 3-pack bambu. Och jag tog en svart och en vit. Jag köpte en pyjamas till mig, ett sånt här linne bara. Jag har väldigt mycket så här varma pyjamas, men inte så mycket till typ sommaren när det är väldigt varmt. Jag vill ha någonting svalare på mig, så det här blir mycket bra. Sen på herravdelningen så hittade jag ju en tröja som jag ska ha. Bara så här svart
Typ ser så här lite sliten ut. Jag tänkte så här perfekt liksom vardagströja. Den var också lite tjockare material. Jag sa ju det att jag skulle inte köpa några kläder, men jag har jättedåligt med så här basic tröjor bara, så jag tänkte att det här gör ingen större skada. Och sen så köpte jag ju också ett skärp. Den här var snygg. Ni ska få se. Den är liksom inte helt fyrkantig, utan den är lite mönstrad. Eller mönstrad, men ja. Liten rolig form. Tröjor till Sebbe. De hade tröjor från Tommy Hilfiger, så jag köpte en grå t-shirt så här och sen en likadan i mörkblå. Sen så hade de också en sån här, alltså det var väldigt mycket snygga herrkläder. Jag skrev det till Sebbe att det var synd att han inte var med, för att då hade han kunnat köpa byxor bland annat och några andra kläder liksom. Men jag köpte några grejer ändå för att han behöver. Alltså jag älskar att handla kläder till Sebbe. Det är typ som att ha ett litet barn och man bara så här får bestämma vad den ska ha på sig. För att han bryr sig inte, så jag kan välja precis vad jag vill. Så det blir en sån här lite tjockare tröja. Jag tycker såna här är så snygga. Det är så här, jag kallar dem här pappatröjor. Det är typ bara pappor som har såna här. Jag tycker de ser så mysiga ut. Så den ska han också ha. Han har skit på linsen, det känns som det. Så där får ni sitta. Vi har den här lilla hårborttagningsmaskinen till mig. Det här spelet, det var Sebbe som ville ha det här. Hitstor, Parsons klister, såna här små postitlappar, lite lim. Sen så hittade jag lite så här typ baktillbehör. Som, alltså så här, jag gillar ju baka och varenda gång jag bakar så känner jag typ att jag saknar de här grejerna. Så jag köpte en sån här som man, vad heter det? Degskrapa. Och sen ett sånt här set med lite så här olika verktyg som man kan göra lite olika saker. Bara typ lägga på smörkräm och göra tårta och göra fint och hålla på och ha sig. Ugnsduk med nonstickbeläggning. Och sen en sån här silikonmatta. En sån här hållare till vad heter det? Hushållspapper. Jag köpte popcorn. Två stycken av Johnnys såna här barbecue-sås. Sebbe tyckte denna var väldigt god. Så jag köpte hot and sweet också. De var lite billigare där, så jag tänkte det kan vi köra på. Två stycken Marabou-choklad. Och sen blev jag ju helt plötsligt sugen på räkost, så jag köpte en sån. Då kommer vi till sista lådan här. Och jag köpte två förpackningar med hönökaka. En stor förpackning med cheese crunches. Borrgrejer till min skruvdragare. Eftersom jag har tagit sönder mina andra. Och även så här till min såg. För att just nu är min såggrej så här. Den är så här sned. Magneter. Två stycken såna här scrunchies som jag kan ha i mitt hår. Typ när jag sover. Mina andra scrunchies, alltså typ alla har gått sönder, så jag behövde lite nya. Sen så köpte jag ju strumpbyxor. Jag köpte lite olika så här kort. Både små och stora. För att ha hemma istället för att behöva köpa så här ett kort på typ ICA Maxi för typ så här 70 spänn. De här kostar så här 5 kronor typ. Såna här svarta hårsnuddar. Vi har ju lite böcker. Jag köpte ju några stycken. Jag har sett innan att det fanns lite så här BookTok-böcker på GKs. Jag tänkte att jag skulle köpa dem och testa och läsa. Och se om det är någonting jag tycker är bra. Så jag köpte Icebreaker, Wildfire, Yellowface, Happy Place. Och sen den här på svenska, Lektioner i kemi, också så här jättepopulär bok. Och sen den här ganska ny, Färsk vatten till blommorna. Så jag är taggad på att läsa de här böckerna. Jag köpte tre såna här reflexgrejer. Två förpackningar med vita kalsonger. Såna här plast handskar till att färga håret. Termo-leggings. Svarta hårnålar. Och det sista. Såna här svarta hårsnuddar. Och det var allting som jag köpte på GKs. Och det får faktiskt vara slutet för denna vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!